Hjärtligt välkomna till folkhälsorådgivningsexperten Rudolf Johansson. Jajamensan, jag är faktiskt lite av en expert vad gäller det här med corona och så va. Och idag tänkte jag att vi skulle prata lite om det här med smittorisken och hur viktigt det är att vi håller avstånd. Och därför tänkte jag dela med mig av tre stycken riktigt, riktigt bra tips. Och det första tipset är vitlök va. Ät riktigt mycket vitlök va, för då luktar du som fanken och det håller folk och till och med varulvar på avstånd. Mitt andra tips det är att ha en lång pinne eller en grep eller någonting då som man viftar så här framför sig hela tiden så att ingen kommer nära. Eller det tredje och kanske det bästa tipset är att köpa hem ett riktigt stort lass med koskit va, som du trampar runt i, för det håller garanterat folk på avstånd. Koskit! Men Rudolf, tanken har inte slagit dig att du kanske skulle kunna hålla 2 meters avstånd till alla som du möter? Ja, det var allt från folkhälsorådgivarexperten Rudolf Johansson. Det går över, ja snart går det över. Håll avstånd så blir allting bra.